Ska titta på nästa. A. Hur många nollställen har en andragradsfunktion där maximipunkten är 2 och negativ 1? Så om det här är x och y, så har vi 2 och negativ 1. Här är det. Okej. Så här är det maximi. Så är det 0. Okej. I A är ingen. Okej. B. Vertex är 3 och 0. Okej. Det 3 och 0. Det betyder här. 3 och 0. Här är det. X och Y där. Det spelar ingen roll om det går upp så eller det går ner så. Det spelar ingen roll. Så vi har N i alla fall. N. C. Minimipunkt är 4, negativ 2. Jag ska bara visa hur det ser ut. 1, 2, 3, 4, negativ 2. Där är det. Minimi är där. Så det betyder den går upp så. Så du har 2 nollställen.